Seger för Malmö. Thomas, vad säger du om det resultatet? ...på Ullevi mot sina gamla lagkamrater i IFK Göteborg. En seger för Djurgården och guldet så gott som klart. Men IFK Göteborg visade i början att man ville besegra guldkandidaten. Landslagsmålvakten Andreas Isaksson simmade lugnt när Dennis Jonsson och Jonas Henriksson höll sig framme. Djurgården tog sen över och närmast ett mål från stockholmarna var backen Tony Koivasto. Jesper Blomqvist nickade sen ner Kim Källströms frispark till Daniel Sjölund som avslutade dåligt. Göteborg inledde andra halvleken bäst mot ett Djurgården som saknade tyngd och i den 66:e matchminuten jublade Hammarbyare och Malmö FF-fans runt om i landet. Jonas Henriksson hittade Patrik Lång hos Andersson som ett hårt skott tryckte in 1-0 för Göteborg. Nu var det full fart framåt för Djurgården. Och Papupa fick jättechansen men Bengt Andersson räddade inte bara 3 poäng till Göteborg utan även spänningen i guldstrid. Precis så är det. Kvällens resultat öppnar alltså för en spännande fortsättning. 4 matcher. Anfallsspelets kvalitet.